Hej och välkomna till Västernorrlands museum. Nu närmar sig adventshelgerna och julen. Och vi kommer att få fira en annorlunda jul i år på grund av coronapandemin. Den har slagit till hårt mot vårt samhälle och vi måste anpassa oss på olika sätt. Här på museet så kommer vi inte att ha någon julmarknad och vi har också behövt stänga museibyggnaden. Men friluftsmuseet håller öppet och vi kommer nu att öppna en fönsterutställning här på området som du själv kan besöka eller komma till med din familj. Den kommer att öka er julstämning rejält. Dessutom så har vi förstås våra digitala kanaler och ni kommer kunna följa oss på sociala medier och webb. Viktigt att ni tar hand om er själva och andra nu under dessa svåra tider och vi vill gärna hälsa er tillbaka under andra omständigheter framöver. Vi hoppas att vi snabbt är tillbaka med bättre förutsättningar för att hålla hela vår verksamhet öppen. Önskar er en fin och varm och vintrig adventstid och fina helger.